Nej, det är så roligt att försöka regissera mig. Jag kommer ihåg när Ingmar Bergman regisserade mig. Det var spännande. Vet du vad han sa? Nej. Han sa att du ska gå in och sätta dig i den där stolen. Och du ska sitta på fittan hela tiden. Förstår du vad jag menar? Ja, sa jag. Gick in och satt mig. Så kan vi ju inte ha med nu kanske. Nej, det kan vi verkligen inte ha med.